Hej på er och varmt välkomna till kökets middag. Jag vet inte hur det är hos er, men hemma hos mig så är panerad fisk alltid ett säkert kort när det kommer till vad barnen gillar att käka. Så det tänkte jag göra idag, men med lite twist. Jag håller på att hacka upp lite dill, gräslök. Det ska gå ner i panko här nu, sån här japansk ströbröd. Så vi kommer panera laxen så att den blir så här frasegod när vi steker den. Och servera med ett enkelt härligt gott stomp. Så jag har kokat lite mjöl och potatis, ska i med lite ötter, lite gräddfil och lite citron i det. Superenkelt och så gott. Nu ska jag bara ta och krydda fisken. Och det gör jag för att då vet jag att alla fiskbitar har fått sin beskärda del av salt och peppar. Och sen är det dags att börja dubbelpanera. Och dubbelpanering betyder ju att man först vänder i mjöl, sen ägg och slutligen den här goda pankon då. Och sen så ska vi steka fisken frasig och god i lite smör och olja. Mjölig potatis som jag har kokt till det här fantastiska stompet som jag ska göra. Och då, istället för att kanske ha en klick smör så har jag tagit gräddfil som jag ska stompa loss det här med tillsammans med ötter. Jag har timjan, persilja, lite oregano, men det tar du verkligen vad du har hemma, vilket bladgrön som helst. Och sen ska jag riva i lite citronskal också. Och anledningen till att jag tar gräddfil är för att det här blir nästan lite som en mix mellan potatis och sås med den här gräddfilen som kommer ge en skön svalka just tillsammans med den här goda laxen. Så att det blir liksom sås och potatis i ett. Jag tror vi alla har någon form av relation till det här med sprödbakad fisk, panerad fisk. För det var en rätt som i alla fall jag alltid fick i skolan. Och det var ju alltid gott. Och det viktiga är ju att få till den där paneringen så att den verkligen blir frasig. Och då tycker jag panko är världsbäst. Det blir liksom panering 2.0. Nu ska jag ta sätta igång och mosa det här stompet. Och antingen använder man sån här potatisstomp eller bara en vanlig träslev. Lax och ett riktigt gott potatisstomp med massa härliga utter. Det här blir en garanterad vardagsredare, det kan jag lova. Servera med en god grönsallad med lite goda gröna ärtor och kanske lite persilja och det blir en hit där hemma. Receptet på detta hittar ni som vanligt på köket.se. Ha en fortsatt härlig dag hörni. Hejdå!